Hej! Välkommen till kursen Informationssäkerhet med webbtillämpningar, eller IT-SEC som vi kallar den. Jag heter Marie Gran och jag kommer vara kursansvarig och examinator för kursen. Och agendan för den här presentationsvideon kommer vara att jag kommer hälsa dig hjärtligt välkommen till kursen. Det ska bli så kul att köra den här kursen igen. Jag ska presentera lärarteamet. Ge dig lite information om kursen. Gå igenom kort de olika kursmomenten och redovisning och sen lite praktisk info på slutet. Här har vi lärarteamet. Det är jag, Marie Gran, som jobbar på PTH som universitetsadjunkt. Och så har vi Viktor Kebande som är lektor på PTH. Han kommer att presentera sig mer sen. Kursinformation då. Kursen börjar den 4 november och håller på till den 19 januari. Och vi kommer ha ett kursmoment per vecka, utom kursmoment 03, för det är 3 veckor långt. 2 veckor långt bara. 2 veckor. 03 är 2 veckor långt. Anslag om varje kursmoment kommer att komma fredagen innan kursmomentet börjar. Och det kommer troligtvis att innehålla en video som beskriver kursmomentet. Inlämning av kursmomentet sker onsdagen efter kursmomentet är avslutat, och det är efter kursutvärderingar från äldre studenter som tycker att de behöver lite extra tid. Innan var det söndagar. Vi har ett quiz före varje inlämning med teorin från kursmomentet. Och sista kursmomentet är ett projekt. Och då har ni inget quiz innan. Och inlämning för det här projektet är 15 januari. Den 22 november så kommer det att vara ett 3 veckors upprop. Och då vill jag att kursmoment 01 ska vara inlämnad. Föreläsningar kommer vi ha måndagar 10-12 i H430. Labb kommer vi ha fredagar i slutet av kursen, vecka 48-50, och då kommer de att vara 10-12. Det är som vanligt programmeringsstuga, och framförallt eftermiddagarna på torsdagarna är tänkt till IT-SEC. Och det kommer vara videogenomgångar inför vissa kursmoment. Och det är mer praktiska kursmoment i kursen än vad det var förut. Boken, kursboken som ni har, heter Computer Security och är skriven av Dieter Gollman. Sen kommer vi ha en kompletterande kursbok som heter Beyond Fear av Bruce Schneier som ni kan läsa i om ni vill. Kursmoment 01 handlar, har vi döpt till orientering, och det är en introduktion till begrepp inom säkerhet som CIA-triaden. Skillnaden mellan sårbarhet och hot, autentisering och lösenord. Och det är tänkt att det ska ge en förståelse för säkerhetskonceptens möjligheter och begränsningar inom området webbutveckling. Dessutom kommer vi prata om etik och moraliska dilemman i kursmoment 01. Kursmoment 02 handlar om privacy eller integritet. Och olika tekniker på hur vi kan förbättra den. Vi får också en introduktion till OWASP Top 10 och GDPR. Kursmoment 03 handlar om attacker och attackmetoder. Och vi provar också på att attackera. Dessutom handlar det om hot och hotmodeller som Stride. Kursmoment 03 är ju 2 veckor långt, och vecka 1 fokuserar vi på teori och vecka 2 fokuserar vi på praktik. Kursmoment 04, då tittar vi på vad en sårbarhetsanalys är. En sårbarhetsanalys görs ju för att hitta sårbarheter, beräkna sårbarheterna och föreslå åtgärder för att reducera sårbarheterna. Och vi lär oss olika metoder för att modellera applikationers beteende samt metoder för att genomföra sårbarhetsanalys och attackscenarier.
Kursmoment 05, då ska vi handla om säkerhetstestning. Då ska vi testa de sårbarheterna vi hittade i kursmoment 04. Först skriver vi testfall för att se att de går röda, det vill säga att de går fel. Sen ska vi rätta koden så den blir säker, så att testfallet går igenom och blir gröna. Redovisning kursmoment 01 till 05. Vi börjar med att göra uppgiften, eller uppgifterna på kursmomentet. Därefter gör du quizet på Canvas, och innan dess så bör du ha läst på lite från läsanvisningar och så vidare på kursen. Vi lämnar in en fil på Canvas efter avklarat quiz. För kursmoment 05 krävs dessutom publicerad kod på studentservern, för då vill jag se hur testfallen ni har gjort ser ut och vilka förbättringar ni har gjort. Och kursmomenten måste göras i ordning. Så när du är klar med kursmoment 01 så låses kursmoment 02 upp och så vidare. Projektet då? Ja, då ska vi ju försöka, då ska vi använda allt vi har lärt oss på kursen. Och vi får en e-shop och den ska vi kolla säkerheten i. Vi ska göra en sårbarhetsanalys på den, tester, åtgärder och sen se om testerna går grönt. Och vi kommer ju också att attackera shoppen för att hitta sårbarheter och så vidare. Och för de som vill ha ett högre betyg så finns optionella krav att göra. Annars poängbedömningen för hela kursen kommer att vara så att kursmoment 01 till 05 ger 30 poäng. Quizen kan ge upp till 10 poäng. Och för att få 10 poäng måste du ha mer än 85% rätt. Och 80-85% ger 8 poäng och så vidare. Kursmoment 7 till 10 eller projektet ger den obligatoriska delen, den ger 30 poäng och sen kan du göra fler uppgifter och då kan du få 30 poäng till. Och totalt kan detta bli 100 poäng. Varje kurs måste ha lärandemål. Och nu tänkte jag gå igenom dem för dig för IT-säkursen. Och ett lärandemål rör, det första lärandemålet rör kunskap och förståelse. Och efter genomförd kurs så ska studenten ingående redogöra för informationssäkerhet med webbtillämpningar baserat på de tekniker som omfattas genom att beskriva och sammanfatta erfarenheter och observationer från övningar och projekt. Och det täcker vi i kursmoment 03 hot och attacker samt kursmoment 04 sårbarhetsanalys. Nästa mål inom kunskap och förståelse är: efter genomförd kurs ska studenten kunna visa goda kunskaper i att använda relevanta tekniker och metoder genom att tillämpa dessa tekniker i praktiska övningar och projekt. Och det gör vi i kursmoment 05 säkerhetstestning och i projektet. Nästa lärandemål heter färdighet och förmåga. Och efter genomförd kurs ska studenten självständigt kunna bedöma, dokumentera och presentera relevanta säkerhetsrelaterade riskområden för en webbaserad applikation. Och det gör vi i kursmoment 01 och kursmoment 02. Nästa lärandemål inom färdighet och förmåga är: efter genomförd kurs ska studenten ha god praktisk förmåga att hantera verktyg och miljöer som används vid testning och undersökning rörande säkerhetsrelaterade attacker. Och det gör vi i kursmoment 05 med säkerhetstestning och i projektet. Och sista lärandemålet är, det handlar om värderingsförmåga och förhållningssätt. Och efter genomförd kurs så ska studenten via redovisningarna kunna visa god förmåga att reflektera och argumentera över säkerhet, risker, sårbarheter och attacker mot webbaserade applikationer. Och det gör vi i kursmoment 05 med säkerhetstestning och i projektet. Och sen lite praktiska saker. Kursen ligger ju på Canvas och där har nu blivit jättebra på att hitta inom DBWebs kurser, för den är upplagd ungefär på samma sätt, att på första sidan så har du något välkomst
meddelande där, och de flesta och de mest relevanta länkarna finns också på framsidan. Du har lektionsplan, studieplan och alla kursmomenten, länk till Discord-kanaler och så vidare, YouTube-listan och så vidare. Också naturligtvis når du ju både uppgifter och quiz på Canvas. Och studieplanen skulle jag säga innehåller uppsamlingsheat 31 mars och 31 maj för de som behöver det. Och detta är en campuskurs, så föreläsningarna kommer att ske på campus. Och efter föreläsningen läggs presentationen upp på Canvas. Och ge mig gärna feedback på kursen, kursmoment och uppgifter eller vad ni nu vill ge mig feedback på. Det tar jag tacksamt emot. Kursen har en egen kanal på Discord som heter IT-säck. Och den är öppen för alla. Och jag heter Marie på IT-säck, på Discord. Och IT-säck-notiser, där är det bara jag som kan skriva. Och det är min information till er. Men all information kommer att komma i anslag på Canvas. Min mail är marie.gran@bth.se. Och sen är jag tacksam om du fyller i BTHs kursvärdering i slutet av kursen. Hur är det då att jobba med IT-säkerhet? Ja, du kommer att se många olika programmeringsspråk, PHP, JavaScript och många ramverk och många olika implementationer av olika saker och så. Så det gäller att ha, det är bra att kunna mycket om mycket, lite om mycket eller mycket om mycket, men kunna mycket. Du kommer också få jobba med olika testmetoder där du testar programvaran utan att känna till koden, testmetoder där du känner till koden och testar ut efterfrån vad du ser att koden, hur koden är upplagd, och du kommer att använda testverktyg. Och ofta leder detta till en utredning och en skriven rapport. Och mycket i arbetslivet har att göra med att du måste skriva ner dina erfarenheter och det du har kommit fram till för att kunna lämna över till någon annan. Och därför så tränar vi mycket på i denna kursen att skriva referat. Vi tränar på att skriva rapporter. Vi tränar på att skriva intervjuresultat och så vidare. För att det är en bra förberedelse inför exjobbet. Så det var allt jag skulle säga i den här introvideon. Varmt välkommen till kursen IT-säkerhet